Hallå där! En helt ny Volvo-modell presenterades 1996, och var gjorde man det om inte på bilsalongen i Paris, årets stora bilhändelse. Christer Glenning är i hög form och sätter sitt betyg på den här nya modellen som han säger, ja, den är inte bara vacker, den är begåvad också. Och så jämför han med någonting som, ja, ni får titta på programmet så får ni upptäcka vad det är han jämför med för någonting. Närmaste halvtimmen, ett fullmatat program från 96. Nu kör vi! Hej igen! Ja, ett säkert hösttecken, det är när den stora bilsalongen i Paris slår upp sina portar för att visa bilnyheterna för nästa vår. Vi inte bara berättar om dem, vi har också provkört de mest spännande bilarna, som till exempel den här Mercan. Mer om det senare. Redan vid 0,2 promille, som ju straffgränsen är i Sverige, är man en klart farlig bilförare. Det har vi visat i praktiska prov. Idag frågar vi kommunikationsministern om hon verkligen är nöjd med att vi var fjärde dödsolycka är alkohol inblandat. Och naturligtvis så har vi vår körsimulator igång ikväll. Här kan du testa hur du klarar de vanligaste situationerna i trafiken. Vill du vara med och köra bil här i direktsändning så ringer du 0718 110 10. Samtalet kostar 60 öre. Ja, hur är det? Ska det vara sportigt eller lyx och flärd? Häng med på modemässa i Paris, ja, det vill säga bilmodemässa. Ja, Christer, du har ju redan hunnit titta runt lite på mässan. Har du spårat några nya trender? Ja, det tycker jag nog. Ta den här höghustrenden som har varit de senaste åren. De har tagit ett steg neråt och hamnat bland småbilar. Ett exempel kommer från franska Renault, och det är Meganen med sin Scenic, och det är en väldigt begåvad liten familjebil. Naturligtvis har också japanerna hängt på den här trenden. Vi har Toyota som har kommit med en liten familjehöghus, kan vi säga skämtsamt, och den heter Picnic. Stort utrymme i små bilar. Ja, precis. Vi står vid Ferrari-montern, och vad kan vara mer rätt att säga än Testarossas längd i väggen, för nu är det Maranello som gäller. Just det handlar det om, och detta är en konventionellt byggd bil som har motorn fram, drivning bak. Den har en V12, i princip en Formel 1-motor på hela 485 hästar. Och det här är Michael Schumachers favoritbil. Mega, det är också exklusivt och udda. Ja, det är det verkligen. Det är en fransk bil, och den är stor på många sätt. Det är inte bara prestandan. Den har en V12 den också, fast från Mercedes på 395 hästar. Den är också stor inuti, fyrsitsig, och det är ovanligt när det gäller en sportbil. Bondbilen BMW Z3 tyckte många hade för lite maskin när den kom för ett tag sedan. Och det har man blivit bönhörd med. Nu sitter en sexa i den. BMW 6 på 191 hästar, och det ryktas även om en V8 och till och med V12, och då blir det en dunderklump. Det kan man väl säga också att redan Porsche Boxster E, mittmotor på drygt 200 hästar, boxermotor som är vattenkyld idag och en äkta roadster. Det är en härlig bil det. Men sen har vi ju förstås den här, Mercedes SLK, och den har vi redan provkört. Det här, det är bekvämt. Bara att trycka på en knapp så förvandlar man vinterbilen med plåttak till en öppen sommarkabriolet. Den här idén hade jänkarna på 50-talet med plåtkab. Nu har den tagits över av Mercedes. Ja, SLK, det står för sport, lätt och kort. Och alla de här tre ingredienserna ger både prestanda, bränsleekonomi och sportkänsla. Den här bilen är byggd på chassidetaljer både från C-klasse och den större E-klasse. Det är en bekväm bil, men den är egentligen ett nummer för liten för långa nordbor. Men vad gör väl det? Man får ju offra för att åka så här fint öppet. Bäst sitter man om man är kring 1,75-1,80. Längre gör sig egentligen inte besvär. Ja, det här är en liten bil, bara 3,99 lång, synligen kompakt och väger bara cirka 1300 kilo. Man kan också säga att det är en jubileumsmodell, för moderföretaget Daimler-Benz fyller jämt 100 i år. Ja, det här är en läcker vagn, och den har naturligtvis massor av utrustning. Sportpedaler, allt det vanliga lullullet som elspeglar, centrallås, elfönster och mycket, mycket annat. Och man kan också få den med luftkonditionering trots att det är en öppen bil. Och vill man ha automatlåda så är den femväxlad. Bra säkerhet och faktiskt också ett litet bagageutrymme. Naturligtvis så tar ju taket en del plats, men nog går i alla fall golfbaggen i här bak.
Två motorer finns, antingen 200 på 136 hästar eller 230 med kompressor på 193 hästar. Ja, nu är det här en drömbil på många sätt, men det är förstås det där med priset. 309,5 får man betala för 200 och kompressormodellen kostar 359,5. Ja, Mercedes får ursäkta, för bland oss journalister är det faktiskt mer intressant vad som döljer sig under det här skynket. Och det är en bit som kommer att bli en het konkurrent till just Mercedes och BMW. Ja, det här ser intressant ut. Man skulle kunna kalla den för Flärd för fyra, för det är faktiskt en fullvuxen bil trots att det är en sån här vacker sportkaross. Sen är det lite extra roligt att vi hittar den modernaste svenska 850-tekniken under skalet. Det betyder den svenska motorn, inget japanskt här inte, utan femcylinder turbomaskin, 240 hästar, framhjulsdrift, deltaaxeln ifrån 850, bredare, lite längre än den vanliga. Man skulle faktiskt kunna kalla den här bilen för en blondin med hjärna. Alltså väldigt vacker på utsidan men begåvad under. Vilka är närmaste konkurrenterna till bilen som ni presenterar här? Ja, jag tror att man kan säga att det är våra tyska vänner och det finns också någon i Japan som kanske mest konkurrerar med den produkten vi har bakom oss här nu. Det gäller väl ungefär hela vårt sortiment, att vi har våra huvudkonkurrenter i Europa, men det finns också några japaner. BMW-dödare som någon om den här, stämmer det tycker du? Ja, i USA tror jag att det kommer att bli det, för då är, där är Volvo starka. Actually it's very muscular, it's very pleasing to see this for the American market. I think it's going to do very well. It's kind of a surprise really coming from Volvo. It's much more sweeping than I had thought. Will it compete with the Japanese cars? Well, with some luck, I think so. If a different marketing strategy or marketing objects, I think it will surely be the Japanese smart products, I think so. Jag kommer att skriva att det är den snyggaste bil som Volvo någonsin har gjort. Också den dyraste. Också den dyraste, men jag tror nog att den är värd sina pengar. Ja, mycket lovord över en bil som vi ännu inte haft möjlighet att provköra, men det ska vi återkomma till. Säkert kommer att finnas en och annan barnsjukdom, för så var det med S40 som ju hade stor premiär för exakt ett år sedan. Första året har inneburit en hel del problem. De problemen säger Volvo att man har en lösning på nu. Men vad har Volvo då gjort? Ja, inte har de byggt om bilen på något radikalt sätt. Vad man har gjort det är, som man säger på fackmannaspråk, man har maximerat toleransvärdena. Och vad betyder då det? Jo, låt oss ta några gummiupphängningar mellan motor och växellåda och i den hjälpram som finns i framvagnen. Så sitter alltså gummiupphängningar som ska dämpa ljudnivå och liknande. De här gummiupphängningarna, de har en viss hårdhet. De får inte vara för hårda och inte för mjuka. Då kom Volvo underfund med att om man hade sådana här gummiupphängningar som var nära maxvärdet, ja, då tog man bort både ljud samtidigt som man också gav bilen betydligt stadigare vägegenskap. Sen hade man problem med avgassystemet som på vissa bilar gav en rumlighet i hela bilen, resonanslåda och hemska vibrationer. Det har man klarat av genom att sätta en svängningsdämpare på avgassystemet. Så var man av med det problemet. Sen tyckte åtminstone vi här på Trafikmagasinet att S40 uppförde sig vingligt i undanmanöverbanan. Och det höll Volvo med om. Så det gjorde man på samma sätt som i framvagnen. Man maximerade toleransvärdena för gummiupphängningar och vips så blev bilen stadigare att köra. Körsimulatorer finns det av olika slag här på bilsalongen. Det här är Mercedes lösning. Så här har man tänkt att krocktesta bilar i framtiden. En krocksimulator som gör att man inte behöver smälla bilar i onödan. En annan körsimulator har vi i Trafikmagasinet där du kan testa dina körkunskaper. Och telefonnumret det är det vanliga 0718 110 10 och samtalet kostar 60 öre.
I en serie uppmärksammade inslag så har vi ju i praktiska prov visat vad som händer när man kör berusad av alkohol och också påverkad av olika droger. När det gäller alkoholpåverkan så finns det ju tydliga gränsvärden att gå efter, men det är värre när det gäller drogmissbruket. Och det är sällsynt att polisen får fast någon drogmissbrukare som kör bil. Hur många bilister som dagligen kör med mediciner och droger i kroppen vet man inte, men de är för många. Inga drogade bilförare i trafiken, säger politikerna, men polisens möjligheter att nå målet är små. Vi kan ju enbart i så fall då göra observationer som är väldigt tydliga, alltså rent kliniska observationer. I övrigt har vi väldigt svårt. Vi är något förlamade för närvarande utav det regelverk som vi har att följa. Är det vanligt att man stoppar människor för drogpåverkning ute i trafiken idag? Nej, det är inte speciellt vanligt, utan det ska ju i så fall, det bygger oftast på kunskap om vederbörande lite grann innan, eller att det då är en väldigt märkbar körning. Ja, det är inte ofta. Polisen gör årligen drygt 1,6 miljoner alkoholtest. Antalet drogtester som görs via blodprov är några få tusen. Effektiva verktyg för att avslöja drogpåverkade bilister saknas idag, och de som faktiskt finns fungerar inte. Vad har ni för redskap för att avslöja drogpåverkade förare idag? Ja, det finns inga redskap, utan det är syn som finns. Ni fick tidigare en pupillskiva. Hur fungerar den? Ja, den fungerar väl inte alls. Den har vi inte fått använda. Den ligger någonstans i någon byrålåda. Hur var det tänkt att man skulle använda den? Ja, det skulle använda som man då har tänkt sig, att man skulle kika igenom och titta hur pupillen ser ut naturligtvis. Men den typen av kroppsbesiktning tilläts inte. Från den 1 juli 97 föreslår justitiedepartementet att viss kroppsbesiktning ändå ska få förekomma ute vid vägkanten. Pupillskivan kan alltså bli aktuell igen. En som med intresse följt vår reportageserie om alkohol och bilkörning är kommunikationsminister Ines Uusmann, och det här är hennes reaktion. Faktiskt att jag blev chockad. Det är nyttigt att se såna här saker, det kan väl inte vara sant, känns det som. Men nu är det sant att redan vid 0,2 så var jag alltså en sämre förare, 0,2 som är gränsen här i Sverige. Är det inte svårt att försvara den? Alltså jag tycker att det finns både en etisk och moralisk nollgräns. När jag talar om nollvisionen så menar jag egentligen 0,0 också i det här fallet. Sen är det ju så av särskilda skäl, juridiska skäl, så är det här lite ruckat på, men i princip så är det, tycker jag, nollgräns som gäller. Men som högsta politiska ansvarig för trafiksäkerheten, kan du ändå acceptera att vi har 0,2? Borde man inte mer aktivt jobba för att få en strikt nollgräns? Om det bara ginge rent juridiskt men också rent medicinskt, så skulle jag vara den första som förordade det. Egentligen så förordade jag det, men jag har fått inse att det finns andra komplikationer också när det gäller alkoholen. Med komplikationer menar Uusmann bland annat bristen på modern teknik, men sånt finns redan idag utomlands. I flera länder provar polisen en sorts lackmuspapper som reagerar på svett och avslöjar medicin- och knarkpåverkade förare. Och redan om några år räknar Renault med att deras modeller ska ha en inbyggd alkometer. Har föraren alkohol i utandningsluften går bilen inte igång. Det hjälper inte om en passagerare blåser, systemet känner igen föraren. I dagarna har regeringen beslutat om försök med ett liknande alkolås redan nästa år, och behovet är stort, för vid var fjärde dödsolycka är alkohol inblandat. Det här är annan modern bilteknik, GDI-motorn från japanska Mitsubishi. GDI, det står för Gasoline Direct Injection, och det är helt enkelt bränsleinsprutning det handlar om. Direktinsprutning, rätt in i förbränningsrummet. Och det här är en gammal tävlingsteknik som man nu har kunnat använda på moderna vardagsbilar. Och den sänker både bränsleförbrukning och ger bättre prestanda. Det här har också med prestanda att göra, nämligen en perfekt tändgnista. Och det är ett helt nytt tändstift med 4 elektroder som också faktiskt ger en så bra förbränning att det sänker bränsleförbrukning och ökar på prestanda. Och apropå miljö så kan vi faktiskt säga att den här bilen också har lite med miljö att göra. För den är gjord med en hel del återvunnet material. Och trots det farthungriga utseendet så har den inte stor motor utan en liten maskin från Peugeot 106.
Miljö handlar också om i den här skapelsen som är en fyrhjulsdriven terrängvagn med eldrift. Och det vittnar med om att faktiskt roliga fordon också kan vara miljötillvända. En lyxig inredning, hög komfort och också bra säkerhet. Ja, det bjuder Mercedes på i sin bussvariant som vi hittar här på mässan. V230 heter den och bygger på den populära skåpbussserien. Intressant med den här, ja, det är att den är framhjulsdriven och det är ovanligt för Mercedes. Men priset, Christer, nästan 300 000, det är dyrt. Ja, det är hemska pengar. Vill man komma undan med mindre så får man titta i så fall på nya Renault Espace. Och även om den har både blivit större och dyrare så är det alltså ett snäppet under Mercedes i pris. Och vill man gå ännu lägre, ja, då får man naturligtvis titta på systerbilarna Volkswagen Charan och Ford Galaxy som utvecklade ur samma platta och idag etablerade folkbilar. Opel har gjort en grej av att deras modellnamn ska vara korta och alla slutar på bokstaven A. Omega, Astra, Vectra och så nu då Sintra som är Opels bidrag i klassen småbussar. Vad de tyska Opel-teknikerna gjorde, ja, det var att ta hjälp av General Motors här i USA. GM har ju en betydligt större erfarenhet av att bygga praktiska minibussar som den här och vi ska se vad den går för. Förarmiljön i Sintra, ja, den har det mesta man kan begära av en bil i den här prisklassen. Och det här är en smart lösning. Hörnstolparna har fått en lutning så att de inte skymmer sikten. Klart bättre än hos närmaste konkurrenterna Charan och Galaxy till exempel. Just den här är utrustad med en fyrstegs automatlåda med tre olika körprogram. Sport, ekonomi och ett för vinterkörning. Ljudanläggningen, ja, kassettbandspelaren, den är bortrationaliserad. Nu är det CD som gäller. Komforten här fram, ja, den är minst lika behaglig som hos konkurrenterna. Men på de fem andra platserna, där sitter man inte lika behagligt. För stolarna är mindre och dynorna tunnare. Och som sagt, man sitter inte lika bra där. Det här är i varje fall en kul detalj. Mittplatsen kan bytas ut mot en kylbox. Genom att tillverka stolsramarna i magnesium så har man fått ner vikten till 17 kilo. Det gör att det är enkelt och lätt att fälla stolarna eller ta ut dem. Och det behövs ibland för lastutrymmet är minimalt. Bensinförbrukningen då? Ja, den här sexan på 3 liter, den är törstig i stadstrafik vill säga. Där tar den mer än 1,3. I snitt idag så har vi klarat oss på 1,1, men då har vi mycket landsvägskörning med. Av Sintras tre motorer så har vi kunnat testa två. Dels den fyrcylindriga på 141 hästar, det är en pigg motor som räcker till det mesta. Och sen den här då, V6an på 3 liter och 201 hästar, ja, det är en maffig maskin. Men den är också lite törstig. Den tredje har vi inte kunnat testa, det är en turbodiesel som kommer om 2 år. Till våren ska de första exemplaren utav Sintra levereras härifrån USA hem till Sverige. Och det är väl först då vi vet exakt vad modellen kommer att kosta. Men en kvalificerad gissning är att basmodellen kommer att kosta från runt 180 000. För den lyxigare V6an får man vara beredd att ge ungefär 50 000 mer. Ja, Sintra är ju exempel på en amerikansk bil här på mässan. Men jag vet att du, Christer, du har hittat bilar också ifrån Asien. Ja, just det. Men då tänker jag inte på Japan utan jag tänker på Korea. Hyundai har ju etablerat sig i Sverige för många fina vardagsbilar. Men nu kommer de med en sån här i söndagskostym. En kupé som är ganska läcker. Pris omkring 175 000. Sen har vi ett nytt märke från Korea som heter Kia. Här på salongen så visar man en modell som heter Sportage som är en slags fyrhjulsdriven jeep-liknande typ. Men det kommer också en mellanklassvagn från Kia till våren som heter Clarios. Ja, sen måste vi naturligtvis ta upp en del japaner och varför då inte titta på den nya Subaru Legacy. Fortfarande behåller man boxermotorn, 150 hästar och lite lyxig, pris omkring 210 000. Inte från Japan men avancerad ändå är Ford Ka. Det är en liten bil som bygger på Fiestans teknik. Bästa med den, ja, det är inte den avancerade formen utan priset omkring 90 000.
Fullt så billig är förstås inte Ford Mondeo som nu har fått en ansiktslyftning, blivit tystare och fått bättre plats i baksätet. Om vi ska summera intrycken så kan vi konstatera att vi har några gemensamma favoriter här. Volvo C70 förstås. Ja, Mercedes SLK. Porsche Visst. Boxster också. Visst. Och sen tycker jag det är kul att se att hela gänget japaner är på väg tillbaka in på marknaden igen med nya bilar inför sekelskiftet. Nissan, Toyota, Mazda och Honda Prelude. Vilken läcker skapelse. Ja, det är en fin bil. Men du vet, jag är lite fortkörare så att jag vill ha lite mer fartfyllda grejer. Så jag väljer Alfa Romeo och Nuvola som min favorit. Ja, du tycker om Omeka också. Åh ja, nu har alltid blivit kvalitet även på Alfa. Jag var tog Saab vägen på mässan undrar kanske någon, och det gjorde vi med, för det var tunnsått med nyheter i Saab-montern. Det verkar som man ligger lågt inför presentationen av nya 9000 som vi väntar på efter årsskiftet. Ja, välkommen Johan. Tack. Det ska handla om trafikvett, ska vi kalla det det? Det kan vi kalla det för, ja. Vi lyckas ställa till med rejält tumult förra gången. Ja, verkligen. Jättemånga har ringt och hört och undrat vad menades egentligen och hur ska vi ha det? Och det var alltså den här situationen med den backande bilen. Vi ska ta och titta på den igen. Ja, det tycker jag. Här har vi situationen igen och en bil kommer backandes från höger på ett parkeringsområde. Och där blir det en olycka. Och jag sa att det här är en högerregelsituation. Ja, är det inte det då? Ja, enligt den 38 paragrafen i vägtrafikkungörelsen så kan vi läsa följande. I vägkorsning ska vi lämna företräde och trafik som närmar sig från höger. Och det står ju egentligen inte om bilen kommer backandes eller kommer körandes. Ja, men den som backar då, kan han bara backa på hur som helst? Nej, det är bra att du säger det, för givetvis så kan han inte det. Och det kan vi också finna stöd för i vägtrafikkungörelsen. Tittar vi på den 55 paragrafen och även den 58 så ser vi just där att den som backar får inte göra det här om det inte sker utan fara eller hinder. Och dessutom måste man ju ha särskild och god uppmärksamhet. Ja, då undrar man förstås, vad är det nu då som gäller? Ja, försäkringsbolagen som handlägger dessa ärenden, de tolkar det här som en högregelsituation. Men de tillägger också samtidigt att den som backar bär ju ansvaret och räknas också som medvållande. Så slutsatsen kan vi säga att bägge är skyldiga till den här situationen. Okej, nog om det. Nu ska vi igång med vår körsimulator och vår första testförare som jag tror är en tjej och heter Kristina. Stämmer det? Ja. Välkommen hit. Tack. Du ringer ifrån? Trollhättan. Ja, vad tyckte du om bilarna du såg från Paris då? Jo, de var fina. Ja, men nu är det du som ska köra här och du har fått lite instruktioner hur det går till. Ja. Okej, då drar vi igång tycker jag. Mm. Och jag kommer göra så, Kristina, att jag säger tryck när det är dags. Tryck. Vi startar om på en gång tycker jag. Ja. Här kommer samma situation en gång till. Tryck. Ja, Kristina, du valde att lämna företräde i den här situationen. Och du är inte skyldig att göra det. Den som kommer från en bensinstation har väjningsplikt mot dig. Däremot är det bra att du tar ögonkontakt och ser som de verkligen tänker stanna för dig. Ja. Det var väldigt försiktigt och fint kört och jag tycker att vi skickar ett bokpaket med dig med lite fräscha böcker som du får kika på i höstmörkret. Ja. Och så kopplar vi in nästa testförare som också är en tjej, stämmer det? Ja. Och du heter? Annette. Ja, ringer ifrån? Vårgårda. Okej, tjejerna är snabba till telefon idag. Förra gången så var det tre killar på raken, nu är andra tjejen här och du vet hur det här går till också? Mm. Är det spännande tycker du? Väldigt. Du kör bil till vardags och så? Ja. Ja, då är det här inte så märkvärdigt ska du se. Okej, då rullar vi igång tycker jag. Mm. Okej, då kör vi. Tryck. Tryck. Aj, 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 så det kan gå. Ja, då ska vi se på de här två situationerna igen. Här har vi bensinstationen och här gjorde du helt rätt. Den som kommer därifrån har väjningsplikt mot dig. Mm, det är bra. I den här situationen tror jag säkert flera tänkte som du. Du kör på en bred och fin väg och så kommer en mindre väg från höger. Men finns det inga skyltar uppsatta, ja då är det faktiskt så att högerregeln gäller. Det här är med på landet. Ja, det är så.
Det här är en ovanligt lurig situation. Det tror jag vi kan hålla med om härifrån, eller hur? Ja, verkligen. För att jag tror att hon reagerar precis som de brukar kanske göra i den här situationen. Mm. Okej, bra kört ändå så långt tycker jag. Och du får naturligtvis också ett bokpaket inför hösten här. Tack så mycket. Mm. Nästa tävlande tror jag kommer från Stockholm, stämmer det? Ja. Och heter? Mats. Mats, välkommen hit. Du har sett hur det hela går till, va? Ja, jag har sett hur man krockar. Ja, då ska vi hoppas att du slipper krocka i varje fall. Ja. Någon säkerhetsbälte har du väl inte där hemma i soffan, men vi kör ändå, va? Ja, visst. Kör. Okej. Okej, Mats, då kör vi. Ja, du ska in på ett parkeringsområde. Vi svänger höger in här. Och du är beredd. Ja, jag är tryck. Klar. Tryck. Där smällde det, ja. Och då ska vi höra, varför gjorde du det? Ja, det är på det här viset att inom ett parkeringsområde så är det högerregeln som gäller. Vi kan titta på de här situationerna. Här har vi den första situationen och du gjorde riktigt. Den som lämnar parkeringsplatsen ska stanna och vänta på dig. Helt rätt. Situation nummer två. Ja, det är så att okej, du befinner dig på genomfarten men det är högerregeln som gäller. Och därför ska du stanna. Men grejen är den, man såg inte att den kom på en gata. Jag tror det var en parkeringsplats han kom utifrån nu med. Alltihop är från en parkeringsplats. Okej. Okay. Det är lite lurigt att se det där. Men ja. Ett bokpaket ska du ändå få, Mats. Jättefint. Tack för att du ringde. Tack ska du ha. Ja, det börjar bli dags att avrunda för idag och vi är förstås tillbaka som vanligt om 2 veckor. Den gången så ska vi inte testa någon Merca, vi ska testa en annan populär bil, nämligen Opel Vectra. Och så ska vi kolla hur bra eller snarare dåliga bilarnas lås är. I vissa fall gick det faktiskt snabbare att ta sig in i bilarna utan nyckel. Har du erfarenheter att dela med dig av just det här så hör av dig till oss på Trafikmagasinets redaktion nu i veckan. Vi slutar där vi började idag, nämligen på bilsalongen i Paris. Ha det så bra. Hej då! Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och
och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Per Stad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.